Välkommen till Bandjournalen där vi har som vanligt det intressantaste, hetaste som rör, nördigaste också, det som rör Kiss och deras vänner. Vad har hänt sen sist och vad kommer vi prata om idag? Jo, vi kommer att ta fram miniräknaren angående Destroys Anaheim-utsläppet. Vi kommer kolla in nästa generation Simmons och Stanley som brukligt. Vi kommer också att avslöja sanningen bakom Rock and Brew-konkursen. Vi kommer kika på Gene Simmons brandtal och ett rörande möte i Washington, mässor i både Knoxville och Las Vegas. Vi drar igenom den svenska Kiss-hösten. Och självklart så kommer vi att kolla in på vad Reggae Kiss har för sig. Och så kommer vi prata om heta vax och det är massa annat. Så att vi kör helt enkelt. Det är ju inget annat. Och sen förra veckan när det gäller utgåvan Destroys Anaheim, den här 50-åriga bootleggen som nu blir en officiell utgåva. Dels så pratade i podden Three Sides of the Coin så pratade en Kiss-katalogkonsult som heter Robert Visconti om att de här banden de har funnits redan för 30 år sedan och varit lokaliserade. Men varför det inte har hänt någonting? Ja, det är en annan historia. Men nu ska vi ta fram plånboken och även miniräknaren och räkna ut var vi kan få tag på de här utgåvorna billigast. Det som vi pratade om förra veckan, det gäller fortfarande, men då ska vi se. Till att börja med den japanska CD-utgåvan från CD Japan kostar ungefär 185 spänn plus frakt. I Sverige så kan vi köpa den svarta vinylen, alltså dubbelalbumet. iMusic tar 429 kronor, Ginza 479, Bengans 489 och dyrast som vi har kunnat hitta är EMP för 519 kronor. Standard-CDn är återigen där är iMusic billigast, 219 kronor, 249 på Bengans, Ginza 259 och igen EMP är dyrast, 289 kronor för CDn och det här är förstås utan frakt och sånt där. Ja, men vi tar väl helt enkelt och kollar på lite musik. Stanley Simmons sönerna har gett ut sin femte digitala singel och tillika femte videon ifrån den här kommande plattan. Och vi tar väl en titt på senaste låten. Days that I wish I could take back. Ja, förra veckan så pratade vi om det här stora krogmysteriet på Rock and Brews i St. Louis, att de bara bommade igen över en natt. Rättsdokument visar nu att företaget bakom driften som heter Barretta Incorporated officiellt hade ansökt om konkurs. De anger skulder på ungefär $100,000 mot tillgångar värderade ungefär $1 miljon. Och den plötsliga stängningen var alltså ett rent ekonomiskt ras och nu ifrågasätts i den här branschen hela affärsmodellen, alltså franchise rockgrejer, om det är en bra ekonomisk grej eller inte. Och sen så ska vi ta en liten titt på vad Gene Simmons haft för sig. Han är aldrig neutral på något sätt. Så att vi tar helt enkelt och kollar vad Gene Simmons sa innan Let Me Go Rock'n'Roll konserten i alla fall i Milwaukee. Där han höll ett uppmärksammat brandtal som nu ekar i rockpressen.
Han kallar USA för världens bästa land och menar att anledningen till att miljontals illegala immigranter är villiga att bryta mot lagen för att ta sig dit. Ja, men vi lyssnar på Simmons då. In case you don't know it, you are blessed. You are living in the greatest fucking country on the planet. And that's called USA! But you can do it. Go ahead, we won't stop you. USA! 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 Germany! Can't do it. France, no? What did you say? It's that time of the month. What did you say? I love you too. Thank you. That's love. How are the chords? Okay, the chords good? Okay, I want to tell you why I took a minute to talk about America, because if you've been asleep the last 250 years, tomorrow is America's 250th birthday. 250 years of telling the world if they don't like it, fuck off. This is the greatest country. That's why we've had anywhere from 20 million to 30 million illegal immigrants. Why? Because they are willing to break the law and come into the greatest country on the face of the planet, right here. We have more illegal immigrants than there are most countries that have populations on the face of the planet. That's a fact. I myself am an immigrant, but a legal one. I came through the lawful way. You wait in line, you respect the country, respect its laws, and then you become a citizen of the United States of America. And in return, you get police who risk their lives to protect you. And you get first responders who are here for you. And if your house is on fire, you get fire departments that risk their lives to come and put that fire out for you. You get a school system that's yours, and everything is free. Cops, fire department, school, free. All you gotta do is follow the law and do it legally, okay? Pretty sure I pay taxes. Pretty sure. I've got to get up at 3:30 this morning to catch a 5 a.m. flight because I've been asked by the White House to narrate the World War II Veterans Honors in America's 250th birthday tomorrow in Washington, D.C. At the White House. And unless you guys think 4th of July is just fireworks and all that, without our veterans, there would be nothing. There would be no America. There would be nothing. Politicians talk the talk. The veterans put their lives out there. All gave some gave all. Don't forget. So the next time you're going to a Starbucks and you see somebody in uniform, step aside and make way for a real hero. That's the least you can do. Right? And if you don't like America, please go back to where you fucking came from. Sen som vanligt så får man ju ta de här siffrorna med en nypa salt. Hur många illegala immigranter finns det i USA? Hur räknar man dem och så vidare? Det är någonting för någon annan att ge sig på, då det här är Bandjournalen som är en Kiss-podd. Efter spelningen i alla fall så flög Gene Simmons till Washington DC för att hedra veteraner från andra världskriget tillsammans med en organisation som heter Best Defense Foundation.
Det här skulle ha hållits på gräsmattan till Vita huset. Men det blev inställt på grund av massivt skyfall, så att då fick man ta fram plan B, nämligen inomhus. Och istället så inkvarterade man hela det här gänget på ett hotell i Washington. Och vi kollar på några snuttar ifrån det här mötet. No, I just tell you this story. I lived in New York, and I was Italian, and I lived in a Jewish neighborhood. I'm so sorry. And I used to put a yarmulke on my head. My neighbor used to invite me because we had nothing to eat. Yeah. And I used to be with the Jewish people. Mässfeven, eller feben heter det, rasar i USA. Det är sommar och då vill många träffa sina idoler. I helgen som var nu så i Tennessee, i Knoxville, så hade man en grej som heter Fanboy Expo. Och bland alla film- och tv-stjärnorna så hittar man inga mindre än Tommy Thayer och Eric Singer, flankerade av bland annat Lita Ford. Och eftersom, som ni ser, så är ju de allra flesta utklädda till sina idoler. Var någon utklädd till Tommy Thayer eller kanske till Eric Singer? Vi kan få reda på det tids nog. Samtidigt så laddas det upp i Nevada. Bruce Kulick dök nyligen upp på lokala Fox 5 för att göra reklam för det här stora eventet som går av stapeln i september på någonting som heter Westgate Las Vegas Resort and Casino. Men vi låter helt enkelt Bruce få prata om det här eventet. Las Vegas, and Bruce joins us now. Last time I saw you was at Leslie's Pool Supplies. You gotta need some pool supplies That's in Vegas, right, and we're both local, so that's where we go. Yeah. Now you're here to talk about something really important to you and to rock in general. This is a great thing to bring to Las Vegas. First of all, have you ever been to an autograph show? Yeah. This is the rock and roll. This is the Nirvana rock and roll. You know what I mean? Yeah. It's just ultimate because not only does it have Gene's name branding it, but he really stacked the deck with tons of great artists. You know, you got 4 guys that have been part of history, which is great. Right. You know, Eric Singer, myself, Tommy Thayer, Gene Simmons. Yep. His all-star band performs. Okay. But it goes beyond just a Kiss thing, you know, because it's got the bass player from Black Sabbath, Geezer Butler. Okay, you got the Police drummer, Stuart Copeland. Then you got Dave Davies from the Kinks. Yeah. There's a ton of other artists. I'm not going to just give you the whole list. Right. You get up close and personal with these people, and you get the photo op, you get the autograph. There's 11 bands performing. I know there's a kickoff on the Thursday night. Okay. There's a VIP dinner. I don't know all the details of that, but hopefully you'll be able to share that website for this event because it's at the Westgate too, which great. I'm always at. And it's the Elvis easy. connection. They even have the original bass player from Elvis's band. Whoa, as one of the guests. okay. So I love autograph shows, and I've done a few, but I've never done one that's only really rock and roll, and it spans all the decades of rock and roll. Yeah, oh, it does. Okay, Of course. yeah. Well, you heard the artist I mentioned. Sure, you know. sure, no, for sure. Let's go back to you and Kiss. Sure. Okay, overnight Guitar Hero. Yeah. When what was that like? How did that happen? That you became a member of Kiss? It was life-changing, of course. Yeah. It's ironic that I was actually just a fill-in for the guy who got the gig just previous for me, but Right. he got ill. Okay. And then I already did a little ghost guitar work on the record Animalize. So now Okay. they're like, "Don't cut your hair, Bruce." I'm Right. like, "What are they Whatever talking you about?" need. And then the next thing I know, I get a call that we need you to go on tour for like 6 weeks, maybe, while Mark gets better. And then they kept me for longer than that. They tried him out, and then they realized they had the right guy with me. Yeah. So it was a really odd way to join the band, but it lasted for 12 years, which was fantastic for me. What did you learn? What's the most you've learned from the best thing you've learned from Gene Simmons? Certainly, he's really talented with the business, and everyone knows that. Yeah. But not to be emotional about the business. Okay. And there was one time when I complained about some gear that wasn't working right for me, and the way I said it to him was a huge fail. Okay, and it was a life lesson. Because I'm like, what? The opening act has a better one. You don't tell him Right. that. You just say, I'm in Kiss. You are Kiss. Right. Please, can we fix my wireless? You know what I mean? Yeah. We need something better. Because the way he kind of responded, I was like, uh-oh. Thanks You know for what I mean? sharing I didn't that. say the right. No, but it's true in business. Yeah.
don't be emotional about it. Don't go, you know, it's like I turned Jerry Lewis to him. Yeah, right, you know right, what I right. mean? And I'll never forget that I never bring an argument to somebody emotional, you know, when there's an issue. You gotta make it factual, and you'll get a better result. My favorite Grand Funk song is Bad Time, right? Bad Time to Fall in Love. That's funny. Yeah, Okay. which is not usually everybody's favorite. I even told the guys in Yes, Grand you told Funk Don that. Brewer, yeah. I know you've seen us at the Nugget when I was playing with them. Yeah, I know. It's but you know what? They're probably happy I didn't say the big main ones, you know? Right. So that's good. All right, we have a little bit of time to get tickets for this, right? Yes. Okay. It's not until September. Not till September. The end of September. All right, so there's the information on your screen. It's gonna... Och självklart så handlar det om Gene Simmons. Alltid denna Gene Simmons. Men det man ändå får ge Simmons cred för det är att han har samlat ett gäng med olika artister. Och dessutom Bandjournalens egen lilla favorit Angel kommer dit. Och Angel är ju samma band som vi hade en specialpodd om för ett tag sedan. Där vi debunkade myten att Angel var de vita Kiss. Sen som sagt så är det sommar, folk har gott om tid och vi ska titta igenom hur kalendern ser ut för sommaren om man är Kiss-intresserad. Och i vårt fall så börjar vi den 1 augusti då vi ska gå och titta på Dressed to Kiss i Kungsträdgården i Stockholm. Det kostar gratis. 8 augusti så är Alex Bergdahl. Han kommer prata om The Elder på Café Hängmattan i Göteborg. Också ett gratis evenemang. 14 augusti så kommer Dressed to Kiss till Götaplatsen i Göteborg och spelar där, också gratis. 20 augusti Dressed to Kiss igen, den här gången i Sandgrundsudden i Karlstad. 21 augusti så kommer det andra stora Kiss-coverbandet, nämligen Dressed to Thrill, och spelar på Stortorget i Malmö. Nämna Dressed to Thrill åker även på en rockkryssning med Tallink Silja till Estland. Vi har tidigare pratat om det här. 19 september så är Alex Bergdahl och Nighthawk i Kristianstad och kör en föreläsning om The Elder. Och sen efteråt så spelar Nighthawk hela plattan. Jag vet inte om de kommer veva i brunnen eller inte, men 250 spänn har ju uppgifter om att det skulle kosta för dubbeleventet. Och sen avslutar vi allsammans 24-25 september med Dressed to Kiss på en Viking Glory-kryssning. Och sen så har vi ett snabbt telegram från baktaktsavdelningen. Reggae Kiss har släppt en ny singel. Nytt fullängdsalbum är det på gång. Bara Reggae Paul vet. Men vi gungar med. Is it me fortune or me fame? Is it me body or me name? Is it me personality or just my sexuality? What is my charisma? What is my is my charisma? Is it me body or me brain? Do I try you insane? Is it the power of my touch? Do you need me too much? Too much? Too much? What is my charisma? What is my charisma? Is it devotion? Ja, Let Me Know Podcast, det är mycket poddar om Kiss. Och i fredags så släppte vi 2 stycken. På morgonen ett avsnitt som heter I Was Made For Playing You. Där Marco, Daniel, Johan och Roger körde en stenhård djupdykning i Kiss tv-spels och vanliga spelhistoria. Och någon i panelen erkände att de hade odlat digital broccoli i 15 år. Vem det är? Ja, ni får titta på podden. Och sen i fredags så hade vi en livestream och då hette
avsnittet bandet som sålde sin själ. Vi vänder ut och in på det skamlösa merch-imperiet. Från blodiga serietidningar till våffeljärn och officiella likskistor. Och så lite kisskondomer också. Det får ni inte missa. Och vi avslutar hela kalaset idag med att titta på Bernts heta vax. Frånsett att vi redan har lämnat dubbla låttips så har vi 2 nysläpp att titta lite extra på. Dels så är det stora superbandet Asia. De var stora i början på 80-talet och har hela tiden alltid gjort sig påminn på ett eller annat sätt. Nu har de en digital singel ute som heter The Travelers Into the Night. Och hela albumet kommer att landa i november. Och det här låter väldigt mycket som klassisk Asia. Jävlar vad det snurrar hos mig det här. Och sen så har Rolling Stones nya platta Foreign Tongues kommit. Och ja, vad ska jag säga? Det här är mästarna bluesrock. Och de låter precis som att vi kan förvänta oss. Det är hett från de här stengubbarna. Ha det så bra. Och vi syns snart igen.